riktigt kul. Alltså, jag vet allt när jag är riktigt full och börjar snacka skånska. Ja, det är fan kul. Alltså jag filmar. Woo! Prata lite skånska nu då. Skånska? Skånska. Jag är släten. Hej. Sparka bull. Hejsan. Men hallå, jag filmar. Jag filmar. Det här är en skånska grej som alla måste prata skånska nu. Och ni gör det inte. Då är man offer. Alltså om man inte pratar skånska, då är man ett offer. Ja, men för fan, ta och visa okay, på attarna nu. För fan, visa kuken. Alltså. Mm. De är så jävla trött på det här. Alltså. Jag har suttit och väntat med min öl och bara väntat på patta, men ingen patta kommer. Fan vad lack jag blir.